Fredrik. Hejsan, är det Fredrik? Ja. Hejsan, mina namn är Lennart. Är du i tjänst nu eller är du... Nej, det är inte. Du är inte det. Har du tiden? 10 Nej. minuter? 5 minuter? Ja, det har jag. Okej, perfekt. Jag hade beställt ut av polisen i Borlänge nämligen lite av de här rapporterna från Peace and Love-festivalen. Ja. Och så såg jag då att ja, det ser ut som att du var extrainkallad från Mora eller något sånt, eller? Ja, stämmer det. Och du jobbade med, du hade med en kollega ner också, Marcus, antar jag det. Ja, jag hade två kollegor med mig ner ifrån Mora. Aha, Men det var okej. Marcus och jag som jobbade ihop. Ja, okej. Och du var där under hela så att säga, festivalen då, eller? Ja, hur fasken var jag där då? Var jag torsdag till torsdag, fredag, lördag, tror jag det var. Ja, okej. Och du gjorde ett antal gripanden där då, tre stycken i alla fall, va? Ja, det kommer jag inte ihåg. Det var kanske var tre. Sex eller ofredande, någon våldtäkt. Alltså, du var inblandad i våldtäkten också? Ja, jag tog upp en anmälan på henne i alla fall. Aha, okej. Men sen var det, jag tror det var två stycken totalt. Men den Okej. ena hade skett vid ena Ja, jag har den benen. här som upptogs av inspektör Johan Olsson då med målsäganden Johanna och ett vittne Jennifer. Det kan ju vara Ja, det den. är en annan det. Så att du hade en annan våldtäkt alltså som inte finns diarieför då? Ja, eller vänta lite, om det var klassat som försök till våldtäkt på den. Ah, ja, okej, då ser jag. Det är Tove det. 4 till 5 afrikanska män. Åldern 18 till 25. Kan det vara den? Ja, det kan det. Jag tänkte bara, jag har ju gått igenom alla anmälningar då under festivalen här. Ja. Och så ser jag då att du är ju den enda polisen då som egentligen, eller som jag uppfattar det, som gör sitt jobb. Du gör ju ditt jobb lite mer korrekt än de andra, om man säger så. Ja. Jag vet inte om du har märkt det själv. Nej, det var ingenting jag tänkte på. Nej, men så vi måste komma upp från Mora säkert. Ja, nej, men jag har ju läst igenom alla anmälningar då. Du är ju till exempel den enda som diarieför ett signalemente då. Ja, det är möjligt. Och Jag kan det inte tala för vad de andra har gjort. Jag vet ju bara vad jag har gjort i mina anmälningar. är det någonting som du alltid gör att du för signalement under anmälan då i RAR när du lägger in det eller? Ja, det försöker jag göra. Det är ju en av rubrikerna som ska vara i rad. Okej, men de flesta hoppar ju över det. Ja, det får du fråga dem om. Ja, det är speciellt intressant att du jobbar ju till exempel då med Marcus då, va? Och Ja. ni har ju ett fall här med en sån här ringtafsning då. Varför den? Ja, det var ju en ringtafsning som Marcus Peter diarieförde då. Ja. Det står så här. Det var ett gäng killar som dansade runt dem och bildade det en ring. Och så började flera personer att tafsa på Amelia. Amelia pekade ut en kille med röd jacka som hon kände igen från gänget som omringat dem och så vidare. Ja. Var du med då också med Marcus Peter eller jobbade du Ja, separat? jag. Nej, det var jag. Jag och Marcus jobbade ju i par hela tiden. Det gjorde vi. Och här blev ju en person gripen också då. I det fallet. Ja, det stämmer. Han som hade röd jacka. Det var ju väl. Det var ju så mycket. Det var ju samma kväll allt det där. Det bara small till. Jag hade ju hur mycket som helst att göra. Ja, jag såg det. Ni tappar ju verkligen, eller om man ska säga att folkmassan verkar ju ha byggt upp någon sexuell frustration över de två första dagarna som kom ut sista natten där. Ja, det var sista chansen där, sista dagen. Men just den här taharuschen då, eller ringtafsningen där finns det inget signalemente med. Nej. Vet du vad det var för folk som gjorde detta? Alltså, har du något signalemente på dem? Oj, det kommer jag inte ihåg. Alltså det jag kommer ihåg, alltså det var ju han i röda jackan. Han nämndes ju i några anmälningar. Alltså, Och han är sen ju... var det ju tal om den här gruppen afrikanska män som såg somaliska ut. Det var ju nog genomgående.
i flera anmälningar. Okej. Men jag vet inte ifall om det kommer du att se om det har skrivits någon PM eller något sånt i ärendena. Just det med den här ruschen där då, så är det ju Somkrid Alfredsson som griper personen. Och sen står det att Dennis Hebert släpper honom 20 minuter, 25 minuter senare. Ja. Och sen den förstnämnda, det är väl någon från Örebro där? Vem var från Örebro, sa du? Han är den första så, som har grepp. Det var väl civilare från Örebro. Somkrid Alfredsson. PA står det, polisassistent. Ja, men då antar. Ja, men han är nog från Örebro. Det är då ingen här uppe i okay. Dalarna. Ja, jag läste i alla fall ett relaterat fall där då. Så att det står då att... Så här står det i ett annat fall. Det här är ju diarieförd som K833425 då. Och här står det då, Josefin beskriver mannen som mörkhyad med röd jacka och krulligt hår rakat på sidorna cirka 185 cm. Signalement stämde överens med gripen i ärendet, ja, den här terrorismen då. Ja. Så att då bekräftar ju de i en annan anmälan här signalementet för just terrorismen då, som inte återfinns så att säga i den anmälan då. Men det kanske finns i Djur 2 eller? Det kan det absolut göra, för det var ju... Det skrevs ju en mängd PM också till de där ärendena. Okay, men då brukar det ofta stå i RAR-anmälan att och hänvisa till PM i DUR 2. Då brukar vi skriva dit i alla fall. Okej, okay, allt annat som är skrivet ligger i DUR 2 då? Förutom det som är i RAR, ja. Mm. Ja, det är skrivet i DUR 2. Okej. Okay. Så det kanske kan förklara varför en del inte är speciellt omfattande då? Alltså en del av anmälningarna är inte speciellt omfattande. Ja, ja. Ja, nej men så kan det absolut vara. Mm. Så att om du skriver någonting i rad 2 och ni bestämmer er för att starta en förundersökning, hur snabbt går det? På 5 minuter eller hur? Alltså att ni byter system då, att ni byter från rad till du 2, kan det gå på 5 minuter liksom eller hur? Ja, alltså det kan ju gå riktigt snabbt. Sen kan det även vara så att eftersom det är viktigt att skriva in anmälan, det är ju den vi skriver först. Mm. Och har vi mycket att göra, då kan det bli även att det som ska skrivas i DUR 2, att det görs liksom när det finns tid. Aha, okay. Bara att man får iväg i RAR-anmälan först, för den granskas ju och ska godkännas. Mm. Det är i DUR 2, det är ingenting som granskas, utan det är bara att skicka in. Okay. Utan prio är ju på att få anmälan godkänd. Okay. Så att den är klar. Då kan man ju skriva in. Så har man jättebråttom, det brukar vara prio man lägger på anmälningarna. Mm. Okej. Okay. Men vet du om det var några, så att säga, vad var det för folk som greps för alla dessa olika sexuella övergrepp och så vidare? Ja, den enda jag kommer ihåg, det var ju han i röd jacka. Och han var ju... Somalisk eller? Jag tror han var det. Men han var ju... Hur gammal var han då? Var han 14-15? Jag kommer inte ihåg. Jag vet att han... Jag för mig att han lämnades över till vårdnadshavare. Okej. Okay. Men det står ju att han är 185 centimeter. Ja. Mörkhyad, röd jacka, rakad på sidorna cirka 185 cm. Ja. Då är det en väldigt snabbväxande 14-åring då, får man säga. Ja, precis. Ja, men det är det jag kommer ihåg i alla fall. Det, uh-huh. Och det var ju liksom att vi var ju att vi fick något civilpatrull från Örebro fick tag i han. Okej. Okay. Och sen höll vi på med förhör och grejer. Sen hörde vi att han var frigiven av Dennis. Kommenderingschefen Dennis och överlämnad till vårdnadshavare. Jag för mig att det var båda föräldrarna. Jag är inte riktigt säker, men jag för mig det. Jaha, okej. Okay. En 185 centimeters 14-åring. Ja, om man var det i verkligheten, det vet jag inte. Men det var ju ett signalement i alla fall. Men alltså, Dennis släpper honom i mitt under förhör. Är det du säger? Ja, eller om vi var klara. Jag kommer inte ihåg riktigt. Okej. Okay. Okej. Okay. Var det några svenskar alltså, som du upplevde som svenskar, om man säger så då? Som du upplevde som var inblandade i något av
de här fallen under de dagarna du var där? Alltså, jag hade aldrig att göra med några gärningspersoner, utan oftast var det var brottsoffren jag fick ta hand om. Mm. Men var det någon som gav ett signalement på en svensk till exempel? Eller vad var det för signalement om? Ja, det vet, det var ju flera som den här flera personer med afrikansk ursprung. Mm. Och om det var, ja, det kommer inte jag ihåg. Ja, du hade ju den, du diarieförde ju tre stycken i alla fall. Och jag kan läsa vad du skrev här. Ja. Först har du den som är på natten till den 8:e då. Och då är det två stycken personer som begår ett sexuellt ofredande mot Fanny. Och då har du skrivit två män, cirka 20-25, mörkt klädda, cirka 170-175 centimeter, såg turkiska ut. Männen pratade svenska med brytning. Så där hade du ett fall då. Nästa fall har du 4-5 män i åldern 18-25. Cirka 170-175 centimeter långa, såg ut som att det kom från Afrika. En av männen bär en mörkgrå eller grå keps. Mörkgrön eller grå keps. Mm. Och sen har du sista fallet då, Frida. Bar en vit keps, utländsk härkomst, mannen utpekad av målsägande och gripen. Mm. Men var det något annat? Alltså, det var aldrig någon svensk som du fick? Liksom. Utan det var bara en utländsk härkomst, afrikaner, och såg turkiska ut. Liksom, var det den generella? Ja, alltså i de ärendena som jag hade att göra med, då var det så. Men det, alltså, allt gick i ett, det bara smattra på där på lördagskvällen. Ja, oh, jag förstår. Jag ser ju det. Det är ju på med en målsägare, och sen gick inte ens ut med den målsägaren, för vi fick nästa och allting. Och hade ju, för att allt gick ju i ett. Jag ser det. Det kom ju ett fall här var 20:e minuten ungefär. Ja, sista det var mycket. Och allt, och de flesta var ju, det var ju samma, eller många var ju vid en speciell scen där, vad det nu hette, Tropicana eller något. Ja, just det. Ja, jag ser att det börjar runt 10:30 på kvällen och sen tutade på. Det är ju minst en anmälan i halvtimman efter det, ser det ut som ungefär. Ja. Var det stora gäng som drev runt under festivalen, eller var det liksom enskilda personer liksom, eller var det, kunde man väl liksom få någon känsla för gruppen som var där liksom, eller? Nej, men alltså vi själv såg jag ju ingen gruppering liksom, de gick på festivalområdet. Nej. Det var ju ingenting, utan det var ju väldigt familjärt och bra stämning och sånt. Ja. Men sen, alltså det är ju så tjockt i de här publikhaven som man... Jo, precis. De flesta tjejerna ser ju inte ens vem som har gjort det. Eller inte de flesta, men det är ju en hel del tjejer som har liksom blivit tafsade på utan att... Så får de flytta sig i publikhavet helt enkelt. För att... Ja, visst. Mm. Men, det är ju publikhavet det handlar om. Det är ju... Men jag tyckte alltså, det var ju mycket folk liksom, som stod från... framme vid scenen, alltså från arrangörerna, ordningsvakter och sånt, och liksom snabb och en samma uppgift att spana ut över publikhaven, men det är så mycket folk, så det är... Ja. Hur många poliser var ni där? Du vet inte. Nå, exakt vet inte jag. Nej, okej. Okay. Men är det liksom 20 eller 50 eller 10? Oj, du ska fråga den i sånt. Ja. Men vad uppskattar... Det var en grupp ifrån Örebro i alla fall. Så var vi en ifrån Dalarna. Det var en 15 då. Gjorde den här jobbiga tiden. Mm, okej. Okay. Kan du uppskatta ungefär vilken procentsats svenskar som var där under festivalen? Jag ser ju att alla anmälningarna är från svenska flickor i alla fall. På namnen då. Ja, nej, det kan jag inte göra. Mm. Utan mitt intryck av hela festivalen var att det var en väldigt familjär stämning och mycket familjer och sånt. Och okay. Jag vet inte om vi hade en enda misshandel under hela festivalen. Mm. Det är jag osäker på. Bara sexuell frustration då, så att säga. Kan man säga. Ja, det gick i trend i det där i somras. Mm. Och det var ju samma... vad ska jag säga, tillvägagångssätt.
Så det var ju, men där var man ju förberedd på att det skulle bli något sånt här när man åkte ner. Men det var ju väldigt lugnt de första dagarna. Ja, det var ju en våldtäkt i och för sig. Ja, där då, men det var inte när jag menar på min arbetstid. Ja, okej. Okay. Jag tror den var innan. Ja, om du jobbade den 8:e och 10:e, eller om du jobbade den 7:e och den 9:e då, så jobbade du inte dagen emellan då kanske. Men vet du varför Dennis släpper alla så snabbt? Och vet du om de släpps in på festivalområdet igen? Eller är det, de lämnas över till vårdnadshavare eller hur? Ja, de lämnas till vårdnadshavare. Jag tror att det är så att ja, men alltså, det uppfyller inte kraven på ett sexuellt ofredande. Då har du ju häktningsskäl. Om det ska liksom uppfyllas. Och är de minderåriga och ID är fastställt och de är hemskickade, då finns det ingen direkt... Jag tror de resonerar så att då finns det ingen skäl liksom att hålla dem kvar. Mm. För det uppfyller inte de här häktningsskälen som är. Jo, men om man tar den här ringtafsningen då, det är ju ganska allvarligt när det är en helt stor grupp personer då som så att säga ja. Hjälps åt och ser till så att en kvinna inte kan fly från ett övergrepp då. Och sen har du en eller flera ja. Så att säga som går in och börjar tafsa på henne då, och så bildar de en ring runt henne. Det kallas för taharush till exempel då. Det är ju väldigt allvarligt. Nej, men det släpper ju Dennis Hebert. Släpper ju personen efter 25 minuter. Så att man kan ju undra ja. Egentligen, vad är det som har uträtts under de 25 minuterna? Liksom. Ja, nej, men då är det ju... Då, så nu, jag kan inte tala för Dennis, hur han har resonerat. Men jag tror att det var så att när rubriceringen blir sexuellt ofredande. Då är det ju inte så hög straffskala. Det är väl bötesbrott, ja, tyvärr. Man kan ju få fängelse också om det... Ja, det kan du få på nu. Någon månad. Du kör Daim också. Mm, ja, precis. Så är det ju. Så att det är ju att det är så lama straffvärden som gör att det inte uppfyller kraven. Mm. Och sen när de är minderåriga, då är det speciellt, ännu mer speciellt. Och sen när de har överlämnat till vårdnadshavare och allting, då, liksom, då uppfyller det inte skälen för att ha dem inlåsta. Tyvärr. Mm. Och i det här fallet så kan det ha varit en 185 centimeters... 14-åring då som släpptes på 25 minuter kan man säga. Ja, och det kan ju vara också, nu kommer jag inte ihåg då, att bedömningen var kanske lite vag också. Mm. Om det kan ha varit, det kanske inte räckte upp till sannolika skäl utan bara var på skäl igen eller bara utpeka liksom. Att han hade en röd jacka och lite sånt. Ja, men det får jag stå för hand, det vet jag inte. Ja. Men det är ju, alltså, vi är ju lika frustrerade också att det inte går att göra mer med dem, så är det ju. Ja, precis. Men vet du om de kommer in i festivalområdet igen eller blir de fråntagna liksom sitt pass eller vad? Nej, de var ju bortskickade. Och hade de band så skulle det klippas i alla fall. Aha, okej. Okay. Men det var ju också något nytt för i år som inte varit med om tidigare. Det var ju att arrangörerna beslutade vilka band som skulle klippas. Det fick inte polisen själv göra. Fick arrangören bestämma vilka av sexförbrytarna som skulle släppas in igen, eller? Ja, alltså när de var frigivna av polis liksom, det var polisiärt längre. Mm. Då var det upp till arrangören att klippa bandet. Förut när jag jobbade på festivalen som var för några år sedan, då har det ju varit att det var lägga på gruppchef eller om det var lägga på kommenderingschefsnivå liksom och bara klippa banden direkt. Ja, det borde man ju klippa direkt givetvis. Ja, men det var något nytt för i år. Jag har aldrig varit med om det, men det kom ju från arrangörshåll. Mm. Och det är ju de som bestämmer över området, så är det ju. Mm. Men om vi går tillbaka till detta lite snabbt med signalementet. Jag förstår verkligen inte hur kommer det sig att du är den enda som diarieför det. Har det funnits några direktiv eller har det varit något snack eller har det varit någonting att det kanske upplevs som att de försöker mörka på något sätt eller? Nej, det är ingenting som jag upplever bland kollegorna eller något sånt där inte. Sen är det ju upp till den som granskar anmälningen. Sitter hon och tittar och tycker att då kan ju de alltid skicka tillbaka anmälan och ställa frågan.
att saknas signalement eller varför saknas signalement, då kan jag ju bara stötta tillbaks. Så får man ju liksom förklara det eller gå tillbaks och kolla i sina i DUR2 om det fanns något signalement som man kan lägga in. Men så länge som man liksom trycker in sina uppgifter i en anmälan och skickar iväg den och sen är någon som granskar och godkänner, då ser vi inte den mer och kan aldrig påverka den, den är bara borta. Alltså när du avslutar RAR så är det liksom klart där? Ja, då kommer inte man in och ändra något mer i RAR. Då är den låst. Utan har du någon ändring du ska göra då får du skriva ett PM eller någon tjänsteanteckning i DUR2. Att du har gjort fel eller något sånt, eller att den grejen skulle in egentligen. Okej. För att det som sticker ut lite här är ju den här våldtäkten då. Där har du ju i RAR har du ju bara två rader då. Ja. Det här är ju våldtäkten då. Du jobbar ju väl kanske inte den kvällen i och för sig, men i RAR 2 så står det då fritext patrull 25-31-20 med poliserna Johan Olsson, Cecilia Östberg blir beordrade av ledningscentralen vidare till akuten i Falun med anledning av en våldtäkt. Och sen står det då våldtäkt genom att okända gärningsman utsatt målsägaren för en sexuell handling som med hänsyn till kränkningens art är jämförbar med samlag. Och sen var det slut på den. Ja. Så den är ju väldigt kort. Ja. Och då finns det ju en målsägande Johanna och det finns ett vittne Jennifer. Ja. Och då upplevs det lite som lite konstigt här om det finns ett vittne då. Vad har hon bevittnat då? Men allt sånt står ju i DUR2. Vittnesförhör och grejer. Och det är ju liksom, den är ju det. En RAR-anmälan, det blir ju en allmän handling. Så är det ju. För vissa uppgifter så man kan man till exempel få skydda målsägaren och sånt också. Kan göra att man liksom väljer att skriva det i DUR2. Ja, men förundersökningsprotokollet blir ju också allmän handling. Ja, det gör det så småningom. Men som sagt, det där är ju upp till granskarna att kolla igenom det. Okej, men polisen skötte sitt jobb och så vidare i alla fall överlag som du upplevde det? Ja, alltså det hade ingenting att påpeka på. Det enda var ju numerären, men så är det ju hela tiden med polisarbetet. Vi är för få. Okej. Var det från du ringde, sa du? Nej, jag är en privat. Bara... Ja, det är en privatperson. Ja. Men då har du märkt. Ja, men det är väl kul att det är någon som tittar till det. Men alltså, så är det ju. Vi blir ju färre och färre. Och det påverkar ju vårt arbete. Så enkelt är det. Och han Dennis Hebert, han var liksom... han var högsta hönset under... Ja. Under han festivalen. Dennis hade delat ansvar med... De var två stycken som hade det. Det finns ju en inspektör, Johan Olsson, är det? Nej, det var inte Johan. Nej, han är stationsbefäl i Borlänge, jag kommer inte ihåg vad han heter. Ja, okej, men jättebra information. Så förstår man lite bättre hur allting upprättas och dokumenteras. Ja, du får väl göra något vettigt med den. Ja, vi får se om vi... Ja, vad som kan... Fås fram. Men du var med Marcus Peter hela tiden i alla fall? Eller gick ni olika? Ja, det var väl lite olika, men vi var ju indelade två och två. Är det någon idé att snacka med honom separat eller? Ja, det beror på vad du vill få ut. Det kan man flytta fram och prata med honom. Ja, okej. Okej, jättebra. Ja. Då hade jag nog inga mer frågor då. Så får du ha en trevlig helg.